försöka hitta en jämntryck i den. Så där ja, perfekt. Där. Och så vrider du bort från kameran lite. Där, där är bra. Ja. Så garva ner då, garva. Ja. Så jag är beredd igen. Och du skrattar ännu mer upp i sängen nu. Jag tänkte att du liksom så här. Och så hänger du ner lite, Anna. Kom igen, garva nu ordentligt.